21 och 59. Karl köpte en dator för 25 000 kronor. 4 år senare hade värdet minskat till 4 000. Vilken årlig procentuell minskning motsvarade detta? Jag glömde. Matte 2b, matte 2b c vux 24-29 och matte 2c 24-21. Det här är vanligt med elektroniska gadgets. De minskar rejält. Så om ni kommer ihåg den som jag har skrivit innan, så har vi y lika med c multiplicerar med x upphöjt till a. Där x är förändringsfaktor, a är tid, c är gammalt värde och y är nytt värde. Ska vi titta. Så har vi gammalt värde. Vi kan vända om direkt så att ni blir inte förvirrade. Så nytt gammalt värde är 25 000. Multiplicerar med, det måste vara jättedyr data. Det måste vara en gaming data. Data. Speldata. Och sen är x upphöjt till hur många år? 4 år bara. Okej. Okay. Och det blev det 4 000 redan direkt. Man kan dividera allt med 25 000. Så den försvinner. Så har vi x upphöjt till 4. Så har vi lika med 4 25-delar. Gånger 4 gånger 4, så har vi 16 hundradel. Så har vi x upphöjt till 4 är lika med 0,16. Så sen tar vi upphöjt till en fjärdedel, upphöjt till en fjärdedel, så får vi x är lika med, hoppas att ni kommer att se, nej jag vill inte satsa där, kan satsa någonstans här, x är lika med. Så. Och då tittar vi på vår miniräknare här. Vad blir det? 0,16. 0,16 upphöjt till 1 dividerat med 4. X är 0,63. 0,63. Varför fick jag x är lika med 0,63? Det här är förändringsfaktor, alltså från 100 till 0,63 så har vi 1,00 minus 0,63, så får vi att förändringen blir 0,39. Så den har minskat per år 39%. Alltså motsvarande 39% per år. Ja, det är ganska mycket faktiskt. Särskilt sådana dyra datorer, de går ner direkt i värdet.